sexa totalt, va? Nej, det var ingen med detta. Detta är bara startordning. Okay. Finns kvar det här. Men hörru Per, jag snackar med folk uppe i kullen. Och sa att du tar hem där idag. Vem pratar du med då? Det var en jävla massa. Så här, Eklund, det är hans. Det var den här i där uppe som pratade då, eller? Nej, men det var alla där uppe. De tyckte att fan, Per, han är jävla vad han startar. Och bilen går sin i helvete. Alltså. Det är hans tur idag. Alltså. Du har nog drömt det där. Nej, jag tänkte nu måste jag göra en insats. Alltså. Ja, nu drömt. Han hade åttonde tiden och nu är han framme i ledningen. Oj, Eklund med tappa kast och han får bilen på fjärde platsen där bakom. Där kommer 20 Frode Holte och snurrar bort sig. Och vi har Isaksen uppe på en tredje nu. Åh, Per Eklund är på att attackera. Det där är vår kurva. Jag som flyttar upp. Eklund, gammel gubbe, kommer. Fina vid fina, fina vid fina. Eklund har in den uppe i ledningen. Ja, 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 Isaksen, jag där bak som har varit inom alternativet. Kan han få ta och få kontakt med dig där framme nu då? Men det är Eklund alltså. Här är Eklund då, fortfarande inledning för Jansson som hänger på kanonen alldeles bakom då. Med sin Honda Ajaxen. Stefan Jansson, han är väl en ganska ny i den här klassen. Jag har inte sett honom köra så mycket i alla fall. Men han gör det riktigt bra där framme. Jagar Per Eklund som står på med sin gamla Saab 9-3. Ut på start och mål av kantinen. Vad sätter svensken under vägs här då? Kastar sig in i höjden där då. Sverre Isaksen, Norway, det partner, tar greppet här nu. Vad tror du blir en god tid här nu, Thomas? Ja, åker riktigt fort där framme, gör han Sverre Isaksen för Per Eklund. Har du koll på däcken när jag lägger dem här? Det står ju höger här, bara ställer den till den. Ja, går. Ja. Vad vi att det är där stängt nu är ju på det där. Nej, det där jag. Tillbaka här till mål. Det är inga rakar. Det är väl borta. Jag var ju med dem, jag var tvungen att bara gå när du skyttade. Jag tänkte, jag var ju där. Men då trädde jag in. Så tänkte jag gå in, men då gick jag in. Ja. Jag tänkte att det var ju före den där. Ja, bättre. Nappningar lite bättre. Vi gjorde om du igen. Jag tar lite gasen att jag kommer som pratar ner här. Läpper. Och går på. Det är ingen väg att gå där. Du får om det är en där. Jag får en del. Jag får en del. Jag får en del. Jag får en del. Vi har mer att klippa. Jag fick jobba med dig. Andreas Eriksson! Här är Eklund! Men det är Andreas som får underhållningen! Andreas Eriksson måste göra bra tid nu! Han har fastnack förra! Eklund och Stefan går in och man tar nativen med ingen två är färdig med det! Så är det bara Andreas Eriksson som inte har varit här! Per Eklund tar upp jakten! Får Per Eklund i svarta ögonen och så kan man få kontakt med Andreas Eriksson här då. Ska vi se vad Team Westholm för han har fått den. Han kör väl inte på Finnskoga mot en rutt. Men bor ju fortsatt i Hallvik av Per Eklund. Och Andreas Eriksson då i sin fokus där framme i ledningen före Per Eklund. Han öppnar upp ett härligt försprång, Göran. Men de andra har varit på alternativet. Det ska Andreas också in på. Håll i bara bilen nu så stammer på till en kanontid då. Andreas Eriksson. Ja, Andreas kör dem mot klockan och det är inte riktigt